بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. De som förnekar sanningen och som hindrar andra att följa Guds väg, allt vad sådana människor har åstadkommit skall han låta gå förlorat. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Men de troende som lever ett rättskaffens liv och tror på det som har uppenbarats för Muhammad, detta är sanningen från deras Herre. Deras dåliga handlingar skall han utplåna och han skall ge dem sinnesstyrka och inre lugn. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. Så är det därför att de som vill förneka sanningen följer det som är falskt och bedrägligt, men de som tror följer den sanning som de fått från sin Herre. Gud visar också med exempel hur människorna går till väga. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ حَتَّى إِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّوا الْوَثَاقَ فَإِمَّا مَنًّا بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً حَتَّى تَضَعَ الْحَرْبُ أَوْزَارَهَا ذَلِكَ وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ وَلَكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ وَالَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَلَنْ يُضِلَّ أَعْمَالَهُمْ. Då ni möter förnekarna i strid, låt svärden falla över deras huvuden till dess ni har tvingat dem på knä. Tag därefter de överlevande till fånga. Sedan kommer den tid då ni skall ge dem fria, godvilligt eller mot lösen, för att kriget skall lägga av sina bördor. Detta är vad ni har att iaktta. Om Gud ville kunde han helt visst slå ner dem utan er medverkan, men genom att låta er kämpa mot varandra sätter han er alla på prov. Och vad de beträffar som stupar i kampen för Guds sak, skall han inte låta deras handlingar bli förgäves. Han skall leda deras steg och ge dem sinnesstyrka och inre lugn. Och föra dem till paradiset som man har låtit dem veta. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِن تَنْصُرُوا اللَّهَ يَنْصُرْكُمْ وَيُثَبِّتْ أَقْدَامَكُمْ. Troende, om ni ger Gud er hjälp skall han öka er styrka och göra er stadiga på foten. وَالَّذِينَ كَفَرُوا فَتَعْسًا لَهُمْ وَأَضَلَّ أَعْمَالَهُمْ. Men elände väntar de som framhärdar i att förneka sanningen, och allt vad de har åstadkommit skall han låta gå förlorat. Därför att de känner motvilja mot det som Gud har uppenbarat, och så låter han alla deras företag gå om intet. أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ دَمَّرَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَلِلْكَافِرِينَ أَمْثَالُهَا. Har de aldrig begett sig ut i världen och sett spåren som visar hur slutet blev för deras föregångare? Gud lät dem gå under och detsamma skall hända alla som förnekar sanningen. Allah mawla alladhina amanu wa
الكافرين لا مولى لهم. Detta därför att Gud är de troendes beskyddare, men förnekarna har ingen beskyddare. الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. De troende som lever ett rättskaffens liv skall Gud föra till lustgårdar, vattnade av bäckar, men de som framhärdar i att förneka sanningen skall, under en tid, få njuta av livet och inta sin föda som boskapen betar. Därefter skall den eviga elden bli deras slutliga boning. وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. Hur många folk med större makt än ditt Muhammad som har jagat bort dig, har vi inte låtit gå under? Och de fick ingen hjälp. أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ رَبِّهِ كَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ. Kan den som stöder sig på ett klart vittnesbörd från sin herre jämföras med den vars dåliga handlingar skönmålats för honom och som bara följer vad de själva tycker och önskar? مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسٍ وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. Paradiset som lovats dem som fruktar Gud kan liknas vid en lustgård där bäckar flyter med vatten som alltid förblir friskt, och floder av mjölk med ofördärvad smak, och floder av det ljuvligaste vin, och floder av renaste honung, och där de skall njuta frukter av alla slag, och dessutom få sin herres förlåtelse. Kan den som stiger in i detta paradis jämföras med den som måste förbli i elden, och där dricka skållhet vatten, som bränner sönder hans inälvor? ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. Bland hycklarna finns de som lyssnar till dig Muhammad och låtsas förstå, men när de går ifrån dig säger de till dem som har kunskap: vad betyder det han sade nyss? De är människor i vars hjärtan Gud har förseglat, eftersom de bara följer vad de själva tycker och önskar. وَالَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًى وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ
Men de som vill låta sig vägledas, de ger han en allt fastare ledning och fördjupar deras gudsfruktan. فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ أَن تَأْتِيَهُم بَغْتَةً فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا فَأَنَّى لَهُمْ إِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ. Väntar de bara att den yttersta stunden skall komma över dem plötsligt. Men dess förebud är redan här. Och vad har de för nytta av att dra sig till minnes, när stunden är över dem? فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مُتَقَلَّبَكُمْ وَمَثْوَاكُمْ. Håll fast vid din kunskap att det inte finns någon Gud utom Gud. Be honom om förlåtelse för dina synder och be om förlåtelse för alla troende män och kvinnor. Gud vet vad ni dagligen bekymrar er om och målet där ni till sist får vila. وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ فَإِذَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ نَظَرَ الْمَغْشِيِّ عَلَيْهِ مِنَ الْمَوْتِ فَأَوْلَى لَهُمْ. De troende säger: varför har inget budskap med befallning att gå till strid ännu uppenbarats? Men när ett budskap med fasta och klara föreskrifter om krig uppenbaras, ser du, Muhammad, hur de som har tvivlets sjuka i sina hjärtan ser på dig med den slocknade blicken hos den som är nära döden. Men vad de bör göra är att lyda dig och säga de rätta orden. När Gud har fällt avgörandet är det bäst för dem att kämpa och lita på hans ord. فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ. Skall man kanske vänta av er, om ni vänder ryggen åt profeten och hans budskap, att ni går tillbaka till ert gamla liv och stör ordningen på jorden och sprider sedefördärv och river itu alla familjeband? أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Det är människor som är dessa som Gud utestänger från sin nåd och som han berövar hörsel och syn. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Tänker de alls inte på vad Koranen har att säga? Eller har de dragit för regeln för sina hjärtan? إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. De som vände om efter att ha antagit tron och fått den raka vägen klart utpekad för sig förleddes till detta av djävulen som inga av de bedrägliga förhoppningar. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر
Wallahu ya'lamu israrahum. Och detta är till följd av att de har sagt till dem som såg med avsky på vad Gud uppenbarade för Muhammad, vi skall följa er i en del av detta. Men Gud känner deras hemligheter. فَكَيْفَ إِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ. Hur skall de förhålla sig när dödsänglarna hämtar deras själar medan de slår dem i ansiktet och i ryggen? ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. Detta måste de utstå därför att allt det som de strävar efter är sådant som väcker Guds vrede, och därför att de avskyr allt det som Gud ser med välbehag, och så låter han alla deras företag gå överstyr. أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ أَلَّنْ يُخْرِجَ اللَّهُ أَضْغَانَهُمْ. Eller tror de vars hjärtan är angripna av tvivlets sjuka att Gud inte ska låta deras avund och illvilja mot de troende dras fram i ljuset? وَلَوْ نَشَاءُ لَأَرَيْنَاكَهُمْ فَلَعَرَفْتَهُمْ بِسِيمَاهُمْ وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ. Om vi hade velat kunde vi ha visat dig dem så att du med ledning av deras kännetecken visste vilka de var, men på deras tal kommer du med säkerhet att känna igen dem. Gud känner era handlingar. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ. Helt visst skall vi sätta er på prov så att de bland er som vill sträva och kämpa för Guds sak och de tålmodiga och uthålliga får ge sig till känna, och vi skall pröva hur uppriktiga ni är i era förklaringar. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi وَشَاقُوا الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْهُدَى لَنْ يَضُرُّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيُحْبِطُ أَعْمَالَهُمْ. De som framhärdar i att förneka sanningen och hindra andra att följa Guds väg, och som trotsar och vänder ryggen åt hans sändebud, sedan de fått den raka vägen klart utpekad för sig, kommer inte att vålla Gud skada, och han ska låta alla deras företag gå om intet. Ja, ayyuhalladhina amanu ati'ullaha wa ati'urrasula wa la tubtilu a'malakum. Troende, lyd Gud och lyd sändebudet och låt inte era goda handlingar gå förlorade. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. De som framhärdar i att förneka sanningen och hindra andra att följa Guds väg, och som dör som förnekare, skall inte få förlåtelse av Gud. فَلَا تَهِنُوا وَتَدْعُوا إِلَى السَّلْمِ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ وَاللَّهُ مَعَكُمْ وَلَنْ يَتِرَكُمْ أَعْمَالَكُمْ. Och tappa inte modet när ni kämpar för Guds sak, och tigg inte om fred. På grund av er tro har ni övertaget, och Gud är med er, och han skall inte låta er gå miste om något av det som ni har förtjänat med era handlingar. Innamal hayatud dunya
لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. Detta jordiska liv är inte mycket mer än i lek och flyktig glädje. Men om ni tror på Gud och fruktar honom, skall han ge er full lön. Han begär inte att ni offrar för hans sak allt i vad ni äger. Begärde han detta av er och förvandlade er till barfota tiggare, skulle er snålhet ta överhanden och så skulle han driva fram det sämsta inom er. تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء والله الغني والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Troende, när ni nu uppmanas att ge av vad ni äger för Guds sak, ger några av er prov på snålhet. Men med sin snålhet skadar den snåle bara sig själv. Glöm inte att Gud är den rike som inte behöver era gåvor, men ni är de fattiga som behöver honom i allt. Om ni vänder er ifrån honom, skall han låta andra människor inta er plats, och de kommer inte att likna er.